Hej, John Arvid Lindqvist heter jag. Jag har blivit ombedd att göra en liten film om min kommande bok, Människohamn. Och jag tänkte att vi skulle hålla till här uppe i min skrivstuga. Nu när jag gör den här lilla filmen så finns Människohamn ännu inte som en riktig bok. Men man har varit vänlig nog att skicka mig ett exemplar av omslaget. Och det kommer se ut så här. Och det sätter jag upp bredvid mig här, så att vi kommer ihåg vad det är vi pratar om. Människohamn börjar en vinterdag när en man, en kvinna och deras dotter ska göra en skidutflykt på isen till en fyr, 2 kilometer från deras hem ute på havet, som heter Gåvasten. Så de tar på sig skidorna och skidar iväg till den här fyren. De kan till och med gå upp i den, titta på den här reflektorn. Och dottern går ner för att leka på isen. Och ett par minuter efteråt så kommer mamman och pappan efter. Och när de kommer ner så kan de inte hitta henne. Fyren står bara på en liten klippa. Själva fyren är inte stor. Isen ligger snötäckt kilometervis åt alla håll. Flickan har en röd overall. Hon kan inte på något sätt ha försvunnit. Men hon är borta. Efter 2 år så återvänder mannen, Anders, till ön. Han är försupen och deprimerad. Äktenskapet har gått i kras på grund av det här med deras flicka som försvann. Och han slår sig ner i huset där de bodde tidigare. Och när han har slagit sig ner i det här huset så nås han av ett meddelande ifrån sin dotter. Om det nu verkligen är hon. Människan gav mig också möjligheten att skapa ett porträtt utav en slags människa som jag är väldigt fascinerad av. Den gamla trollkaren. Och den här gamla trollkaren vill jag också länka till bokens kärlekshistoria. Jag fick för flera år sedan ett vykort som ser ut så här. Och det var en av utmaningarna för mig med den här berättelsen. Att kunna beskriva en kärlekshistoria mellan 2 äldre människor som på något sätt kunde motsvara den här bilden. Så den ska vi också ha med här. Vad som händer den här gamla trollkaren, Simon, är att han hittar någonting. Precis i början av boken, jag ska inte avslöja för mycket, så hittar han en insekt som han inser är vad som kallas en spiritus. Och den här ger honom möjligheter att först nu, på ålderns höst, när det inte längre är nödvändigt, att utföra verklig magi. En annan av mina grundidéer till Människohamn var ganska enkel men svår att foga in. Att jag ville ha 2 stycken tonåriga spöken. Och de influerades väldigt starkt utav den här sången av Morrissey. Nobody Loves Us heter den. Och de här 2 spökena som åker runt på en flakmoppe och bara pratar i citat ifrån The Smiths är alltså bokens ondingar. Ja, det var allt jag hade att berätta för idag. Jag hoppas att ni kommer tycka om Människohamn. Hälften så mycket åtminstone som jag tycker om den. Det är en bred, episk, lång saga ifrån Stockholms skärgård. Som handlar om ett försvunnet barn och de krafter som har fått det att försvinna.